Välkomna till Think and Drink, kanalen med onödigt vetande om drinkar. Du vaknar en morgon och inser att alldeles för lite av hushållets samlade inkomst läggs på whisky. Detta grava missförhållande inser du samtidigt beror på ett olyckligt karaktärsdrag hos antingen dig själv eller din partner. Eller partners, för så länge det inte rör drinkar och cocktails försöker vi vara fördomsfria här i kanalen. Lösningen på denna brist heter Rusty Nail, en av mina favoritdrinkar under förra århundradet. Rusty Nail är nämligen en inkörsdrink. Ta upp den här i ditt drinksortiment och på väldigt kort tid kommer whiskykontot fördubblats, det garanterar jag. Följ min metod som jag tar upp i Take 2-avsnittet och ni kommer snart sitta och smutta på en ren Glen Scotia 40-årig Balvenie eller någon de Macallan från mitten av 1920-talet. Ja, receptet då. Det här är en cocktail med bara 2 ingredienser, alltså en grogg enligt min definition, som antingen byggs direkt i glaset eller först rörs i ett mixiglas. Drambuie, den ena ingrediensen, är sällan källa till några större kontroverser, precis. Men den andra ingrediensen, whisky, som ju är ett högst subjektivt ämne, det skapar lätt heta debatter. Skoj tycker jag, men rätt onödigt också. Man behöver ju inte välja mellan blended eller singelmalt, Highland, Speyside eller Islay. Man kan ju självklart ha sina favoriter och preferenser, men blanda och testa hej vilt, det är vad jag tycker. Oavsett val av dryck är kvaliteten på den drycken ytterst viktig. I en grogg eller dyrdrink finns ju inga juicer, tonics etc. att gömma sig bakom. De båda ingredienserna måste stå på egna ben. Ja, Drambuie behöver ju inte diskutera. För likören, här accepterar vi inga substitut. Det är mer whiskyn det handlar om. Lyft blicken en bit ovanför ett literpris motsvarande bensin eller diesel. Det är allt jag har att säga. Men låt oss börja med lite historia. Namnet är yngre än själva drinken. Före 1963 var den känd som bland annat BIF, döpt efter den mässa som de flesta tillskriver platsen för drinkens uppkomst till. BIF står för The British Industries Fair från 1937. Det här var en mässa som ville hotta upp brittiska produkter i USA. Jag tror kanske inte att just Scotch behövde någon större draghjälp vid den här tiden, men likören var kanske inte så känd. Vad jag kan se ingick bitters i det ursprungliga receptet. Det skulle ju nästan göra Rusty Nail till en klassisk cocktail enligt den amerikanska officiella definitionen från 1806. Det vill säga en spritbas, socker, bitters och vatten. Och socker skulle då ersättas med Drambuie. Det receptet tror jag var orsaken till att drinken misslyckades att erövra USA vid den här tiden. Vill man verkligen ha så söta drinkar då? Och namnet, av alla namn man kunde ge den här drinken, låter BIF som något man vill sjunka ner i en Chesterfield och smutta på. DNS är ett annat namn på vår drink. Det vill säga initialerna för de båda ingredienserna. Jag menar, kan det bli enklare? Du skulle kunna släntra upp till en bar idag och använda D och S som en minnesregel och få din Rusty Nail. Bartendern skulle visserligen kunna misstänka att du är lite väl påstruken som inte kan uttala eller ens komma ihåg drinkens rätta namn. Men kör pekfingertricket så får du säkert beställa. Men en Long Island Iced Tea rekommenderar jag att du beställer med dess fulla namn. Prova initialmetoden och då hjälper det nog inte hur många gånger du kör pekfingertricket. Du blir troligtvis utslängd oavsett. Sen har vi ett annat namn, MiG-21, som den kallades i Thailand och Vietnam. Antingen döpt efter det ryska jaktplanet eller den sedan 2020 stängda klubben The 21 Club i New York. Förvirrat? Ja, jag får inte riktigt ihop det här. Men kan det vara så att amerikaner i militärkretsar varnat gå på The 21 Club när de var i Thailand och Vietnam och stötte på jaktplanet? Då döpte de drinken. Troligare än att den vanliga medelthailändaren gjorde det alltså. Det hade ju varit rätt skoj om jag här istället för att säga medelthailändaren sagt det vanligaste thailändska efternamnet på thailändska. Lite som Andersson i Sverige eller Smith i Storbritannien. Men i Thailand är efternamn enligt lag unika per familj, så vi hittar inga Andersson egentligen. Jag känner att jag måste hitta en anledning i något framtida avsnitt att förklara varför jordgubbe heter Satalobeli på thailändska. Men namnen tar ju inte slut där. I New York har vi ännu en klubb som satt sitt eget namn på drinken. En Rusty Nail beställde man som Little Club No. 1 på klubben Little Club.
Och en liten klubb var det. Här fanns bara plats för 125 gäster. Men trots storleken, eller var det kanske tack vare, var detta ett kändistätt etablissemang. Doris Day till exempel var klubbens sångerska när klubben öppnade. Andra som frekventerade klubben var till exempel Judy Garland, Julie Andrews och Frank Sinatra. Ett namn som i Rusty Nail-sammanhang inte går att hoppa över. Kanske var det på Little Club han fick smak för drinken och sen introducerade den till resten av Rat Pack-gänget. Säkert är det dock att det var Rat Packs-gängets föredragna drink och att drinken fick sitt stora uppsving på 60-talet världen över tack vare att gänget ofta sågs sippa på en Rusty för att få lite Dutch courage, som de sa, på olika ställen i USA och i synnerhet i baren P.G. Clarks på Manhattan. Vi vet ju att Sinatra fick en flaska Jack Daniels med sig i graven. Ska vi gissa att han hade ett eget recept på en Rusty Nail? Kontroversiellt. Vi tar ett namn till. Knucklehead. Det var i Chicago runt 1950-talet som Rusty Nail kunde beställas under det namnet. Chicago saknade internet på den här tiden, en ursäkt bra som någon för att de inte anammade något av de andra namnen som florerade runt om i världen då. En Rusty Nail innehåller ju 100% sprit, det vill säga en väldigt stark drink. Så ett namn efter en Harley Davidson-motor är ju faktiskt inte så långsökt. Så, då är vi äntligen framme vid vår drinks riktiga namn, Rusty Nail. Hade det inte varit trevligt om etymologin bakom namnet var en enkel, snabb och rättfram affär? Om inget annat för att hålla längden på det här avsnittet på en anständig nivå. Så är ju nu inte fallet. Så istället säger jag skål och vi syns i nästa avsnitt.